här är några av mina melonplantor. De växer i en gammal varmbänk i tunnelväxthuset. 5 plantor på ungefär 1 kvadratmeter. Här har jag 3 vattenmeloner av sorten Janosik och 2 melonplantor av sorten Jenny Lind. Och varje enskild planta har en lina att klänga på som leder uppåt taket. Så snart som plantorna börjar växa till sig så är jag noga med att beskära dem, och det gör jag för att få bästa möjliga skörd. Meloner, liksom andra gurkväxter, producerar ju mängder med blad och rankor som blir till väldigt yviga plantor och mycket grönska i förhållande till antalet mogna meloner som den här plantan kan producera. Och därför plockar jag bort en del av bladverket. Det jag gör nu är att jag klipper bort alla sidorankor på melonen. Och sidorankorna, det är de här små skälkarna som växer ut i bladväcken. Jag är noga med att se till så att jag inte av misstag klipper bort blommorna, för då blir det ju inga meloner. När jag tar bort sidorankorna så talar jag om för växten att den ska koncentrera sin energi till att utveckla den här huvudrankan. Och senare också de meloner som jag låter växa fram. Och hur jag gallrar bland melonerna, det ska jag visa senare under sommaren. Men nu på försommaren så beskär jag alltså melonerna, alla sidorankor bort, toppen leds uppåt längs något som den kan klänga på. Då blir odlingen inte så utrymmeskrävande. Se i beskrivningen till det här klippet mer om hur jag odlar meloner och vilka sorter som jag odlar just i år.